Men vi kan börja kort med att introducera oss kanske. Ja, kör på. Johannes heter jag. Jag har arbetat som säljare här på Strands och har gjort de senaste 3 åren. Och haft störst fokus utanför Sverige, men nu blir det lite mer Norden, Sverige bland annat. Och med mig så har jag med Thomas, som jag tror många av er känner till. Ja, Thomas heter jag. Produktutvecklare och tekniskt ansvarig på Strands. Så det är jag och ett team och våran vd som tar fram alla nya produkter. Vi kan väl tillägga det här då, som för några hörde kanske det, att vi kör utan mick idag. Och så kan ni ställa frågor i chatten, så har vi ett team som säger till oss när det är något som händer där. Dyker upp någonting efteråt så är vi ett team uppe som jobbar med både support och generella frågor, ordrar och så har vi ett reklamationsteam också. Så alla, i regel alla frågor ni kan har vi svar på i efterhand. Ja, det ska vi ha. Vi kommer ju som nämnt tidigare där köra varningsljus idag. Vår plan är vi har vi har lite tankar. Vi vill hålla sådana här utbildningar kontinuerligt. Så nu under våren så har vi 2, kanske 3 planerade. Denna och 1-2 till. Ja. Och så har vi under hösten också. Där vi kommer kunna gå igenom alla olika segment. Varningsljus idag, arbetsljus, extraljus. Vad vi än har egentligen. Precis. Och man ska inte vara rädd att be om så. Alltså, fråga varför har ni gjort på det här sättet. Eller vi skulle önska att kabeln alltid var 2,7 meter lång istället för 2,5. Vi kanske inte gör det direkt på den produkten man pratar om, men vi har med oss det i utvecklingen framåt. Så att, det är många frågor, många efterfrågningar vi får på olika produkter. Till exempel så har vi Skylord som är en populär extraljus. Den tog vi fram i 9 tum, men vi fick många frågor på den i 7 tum. Framförallt Norge tror jag. Norge framförallt. Samma sak med vita extraljus har vi inte haft tidigare. Fick vi också många frågor på ifrån Norge, så då tog ni ju fram det. Precis, så vi jobbar ju mycket efter kundfrågan, och det är ni som har kontakten med kunden ofta. Så att ni har ibland mer kunskap än vad vi har, som vi behöver. Ja. Och vi försöker skapa saker som de behöver. Vi är alltid tacksamma över informationen vi får och feedback tar vi med öppna armar. Först ut idag det är ju Cruise Light. Yes. Och specifikt Cruise Light Beacon. En väldigt populär produkt som vi vet inte riktigt när den kom, 1 år sedan. Ja. Kommer i olika utföranden. Så vi har ju idag med oss har vi planmontage. Yes. Det finns ju också med magnet och sigplugg. Och även med stångfäste. Stångfäste, precis. Sen har vi den också i olika utföranden. Klar lins har vi idag. Men den finns även med orange lins. Och med mörkt. Och mörkt lins, precis. Lite vad man själv känner för. Och så en liten och en stor i serien. Precis. På denna, speciellt den vi har här framme nu, så har vi öppna kablar. Vilket gör det enkelt. Vi har plus, minus och så pattern change. Precis. Eller mönsterbyte som vi säger här. Som du säger. Och då har vi 12 mönster. Inkluderat våra godkända mönster. Men även steady on-funktionen. Som vi ser mer och mer utav när vi är ute och åker idag. Precis. Och det är ju för att man vill styla sitt fordon. Eller vara unik. Eller... Det är ju inte riktigt godkänt, men det är väldigt snyggt. Men det är omtyckt. Det är väldigt omtyckt. En fantastiskt populär produkt med många olika möjligheter monteringsmöjligheter. Precis. Och sagt mönsterbyte, patternkabeln som man kort tar mot plus i det här fallet. Men så att man byter mönster och bara rullar till nästa hela tiden. Så finns det lite möjlighet, vi kommer gå in på det med hur man kan styra det enkelt. Och alltid ha, vill man ha klass 1, då kör man endast den. Om man alltid vill ha dag- eller nattläge, så kan man endast köra det. Eller om man vill ha steady on och cruise mode. Många gör en installation och har den. Ja. Så då använder man ofta bara plus och minus. För den har ju minne i sig. Så den kommer komma ihåg mönstret man var på. Vissa vill att man ska kunna byta hela tiden. Och då har man en återfjädrande knapp till exempel för att kunna byta. Precis. Men du var inne lite på godkännandet, dag och natt. Det finns ju R65 är ju godkännandet för blixtljus. Klass 2 är ju att det finns 2 olika lägen, dag- och nattläge. Och klass 1 finns ju också då som är bara
egentligen nattläge. Ja. För att det är ju oftast kanske på våra mörka eller på mindre grejer som gör att vi får inte ut tillräckligt med ljus för att vara godkända på dagen. Väldigt många har ingen åsikt om vad man behöver, utan man vill att det ska vara godkänt blixtljus. Vissa applikationer de är tvingade att ha dag- och nattläge för att inte störa medtrafikanter eller folk som jobbar utanför bilen. Skulle det vara så att man har frågan kring de här godkännande efteråt, att men nu kom det en kund som efterfrågar detta, jag vet inte exakt vad den här godkänningen betyder, då kan man ju kontakta oss där med. Så... Kontakta oss, sen så finns ju text, alltså certifikatsnumret står ju på produkterna. I det här fallet så står det TA2. Betyder att det är en 360 graders godkänd blixtljus. Och tvåan står för att det är klass 2 då, att det finns 2 lägen. Och då byter man liksom mönster mellan det starkare och det svagare. I vissa utföranden har man en egen kabel för det, så att man kan ha en egen knapp för dag- och nattläge. Men här så har vi minimerat kablarna. Precis. Som du sa, den kommer ju i 2 olika storlekar. En mindre, en större. Den större har vi ju här med oss idag. Men när vi ändå är inne på större så har vi ju även en storebror. Ja, precis. På vissa ställen man monterar det. Och vissa vill ju ha blixtljusramper på taket. Och då är det klart att vi vill ha möjligheter till att kunna ha det också. Det här är en liten variant. Precis, det kommer ju i 7 olika storlekar. Från, nu ska jag säga rätt här, 30 centimeter, millimeter sa jag förra utbildningen, upp till 1,8 meter. För att man ska kunna täcka dels lastbilskunder som kommer in ska ha det största, eller LCV eller personbil som kanske vill ha något mindre. Precis. Värt att notera är att den minsta på 30 centimeter även kommer med magnetfötter och sigplug. Styrning, precis. För att man inte ska behöva skruva och ha sig. Så det här är som sagt en liten standard. Man får med fötter till så att man kan montera, såklart. Ännu en gång så glömde vi ta fram dem. Ja, det blir också lite bökigt att ha. Men de är väldigt robusta och minimerar vibrationer. I rampen så har vi 13 olika ljusmönster. Även här inkluderat med Steady On. Men då har vi även de godkända mönsterna, klass 1 och 2. Och så har vi ju om man ska dirigera höger, dirigera vänster, centrera. Precis. Och så som vi styr det här idag, det är ju plus minus och som mönsterbytes. Ja, som man byter mot plus då. Här har vi cruise mode till exempel. Precis. Nu ser det ut som det flimrar, men det är kamera och LED. Det är inte alltid populärt. Nej, det jobbar inte så bra. Men det är helt stabilt. Precis. Men vi har ju också lite andra möjligheter att styra dem på. Ja, så om man vill ha dirigeringar eller använda cruise mode ofta eller dag- och nattläge ofta, då är det så att i det här utförandet så måste man ju byta fram till dagläge, nattläge och sådär. Men Det är lite bökigt. det är lite bökigt. Svårt att veta vart man är också liksom i. Ja. Men då har vi ju en cruise light kontroll. Ja, men precis. En trådlös kontrollenhet. Som inte är mycket större än en smartphone. Precis. Sådär ser den ut. Och där har du majoriteten av knapparna till den. Thomas kommer gå in lite mer på det också. Men majoriteten är just för cruise light route bar. Det är ju inte att man får mer funktioner i rampen, men du kommer åt varje funktion lättare och kan gå tillbaka till där du var innan. Men då är det ju så att vi har ju en reläbox, kontrollbox till den, som är trådlös. Kommunikation här emellan. Man sätter på power och så har vi 4 kanaler för vanlig on-off styrning. Finns även som man kan kortsluta då, så att man kan byta mönster. Ja. 100 watt per utgång. Men så har vi då 2 utgångar som är dedikerade till just den här rampen. Ja. I alla längder då, men till den här rampen. Och då kommer alla de funktionerna lysa orange. En sån backlight på knapparna. Så kommer det lysa orange. Till allt som styr blixtljuset. Vitt för allting som styr där man vill ha vid sidan om du vill ha arbetslampor eller vanliga riktade blixtljus eller sådär. Och så har vi en blå som är master on-off. Ja, precis. Så att om man väljer att ha lite riktade blixtljus som man inte kan styra med det, och så kan man sätta på den här, sätta på de riktade blixtljusen, stänga av med master on-off. Då stänger du av bägge. Trycker on-off
på Master On igen där. Då tänder du de 2 kanalerna som var tända innan. Så den har minne. Precis. Superbra produkt och är smidig med merförsäljning. Precis. Och den ligger också väldigt bra prismässigt jämfört med många sådana här grejer är ju superavancerade och superdyra. Eller så har de nästan ingen funktion alls. Ja. De har. Här har vi gjort någonting mitt emellan som ska vara enkelt och framförallt väldigt prisvärt. Ja, du ska ha funktionerna men det ska också vara smidigt. Jag har kopplat några sådana. Thomas, du har kopplat ett x antal. Ja. Det är ju inte supersvårt. Nej. Och manual medföljer ju. Precis. Skulle det vara så att man har någon fråga när man håller på att koppla in den. Vart ska denna kabeln? Eller detta funkar inte. Det verkar som att denna byter på minus. Ja. Antingen står det i manualen och är det så att man behöver så är det bara att slå en signal. Bra du sa det. För om alla blixtljus, inte alla, men många blixtljus har olika varianter. Antingen byter man med att ta den patternkabeln mot plus eller mot minus. Här har du en liten switch så du kan ändra det. Kan byta det. Så du kan styra både och här. Så ska tilläggas att det finns en ingång även för signal. Så har du backlampor till exempel. Så kan du styra dem och tända dem med här. Eller med bilens backsignal då. Ja. Så du kan ha det som backljus och arbetsljus då. Och bilen overrider den. Ja, så du kan inte... Har du det på backljus och du drar backljus med bilen. Så kan du inte stänga av det med kontrollen då. Då måste man stänga av det med backljuset. Med stänga av backen. Precis. Cruise Light Roof Bar kommer i 7 olika storlekar. Men den minsta på 30 cm kommer med 2,5 meter kabel. De andra, det vill säga alltså 77 cm och uppåt, kommer med 5 meter kabel. Så de kommer att, det räcker. Ja, det är allt för att man vill ha så lite kopplingar som är lite mellan egentligen. Precis. Sen vet jag också att vi kommer snacka mycket om IP-klasser. Ja. Och det är ofta en fråga man får. Vad innebär det? Vad innebär det? Roofbaren, tidigare, där pratade vi IP67. Ja, beacons menar du? Precis. Ja. Skulle du kunna förklara lite? Ja, kort så handlar ju IP-klassen i alla fall för våran del om vattentäthet. Första siffran pratar om damm och smuts. 6:an och i det här fallet 7:an då pratar om vattentäthet. Så att den tåls liksom att sprayas med tryck fast en bit ifrån runt om. IP68 är ett steg högre, då kan man doppa den i vatten och sådär. Men bara för att vi godkänner den för IP67 betyder inte att den inte skulle klara en IP68-klass. Utan man väljer när man lämnar in den till certifiering vilken de ska testa efter. Man testar inte upp till att hitta brytpunkten och sen klassar den därefter. Nej. Utan, så att IP-klassning är bra. Det säger den lägsta nivån. Det säger egentligen inte den högsta nivån. Nej, men det är en bra fråga vi får. Ganska kontinuerligt. Men jag tänker om vi lämnar Cruise Light för stunden. Så har vi ju en annan roofbar som gammal i gamet. Den har några år på nacken. Men blir mer och mer populär för varje dag som går egentligen. Ja. Och det är ju vår Monitum. Precis. Den har ju bredare rygg. Bredare rygg. Det är det första man ser. Det är det. Ja, precis. Och många lastbilschaufförer tror att man måste ha det. Ja. Kanske man inte måste. Nej, men så blir det ju att de kunderna som kommer in ska ha, de vet, de ska ha ett varningsljus, de ska ha en varningsljusramp och de vet exakt vad de vill ha. De kommer i de flesta fallen välja Monitum. Cruise Light, det kan det bli lite mer mot LCV-hållet. Medan lastbilschaufförer kommer vilja ha den klassiska. De kommer vilja ha Monitum. Många gånger är det så. Monitum är väldigt låg i profil. Väldigt tunn. Ja. Och den kommer ju synas, det är ju därför vi har den. Men den kommer också se väldigt snygg ut på bilarna som ni monterar dem på. Precis. 11 olika mönster har vi här som vi jobbar med. Börjar med steady on på egen kabel. Cruise mode på egen kabel där. Sen har vi on. Men man får med sig kanske inte den sexigaste, men får med en kontroll till. Precis. Helt enkelt. Och då kan man välja, antingen så kör man med bara den kontrollen, byter och bläddrar igenom mönster. Precis. Annars har vi en trådlös kontroll till endast Monitum också. Nu har vi inte med den här idag. Nej. Men
vi kommer att när vi skickar ut alla produktblad så kommer vi även att ta med den. Det var en miss ifrån vårt håll att inte ha med den. Men den är väldigt smidig. Precis. Ja, men en väldigt populär produkt, har 11 olika mönster. Här jobbar vi inte med den kortare har mindre kabel. Utan vi har 4 meter kabel på varje storlek. Vilket ger någon sorts av kontinuitet. Ja, precis. Också godkänd. R65 klass 2. Klass 2. Så att den har dag- och nattläge då. Här byter man ju mellan mönster. Så första mönstret är dag. Andra mönstret är natt. Sådär. Så att man ser intensitetsskillnad. Ja. Ska tilläggas här, allting vi pratar om idag är också både till 12 och 24 volts fordon. Ja. Det är ju multivolt på allting om man inte säger annat så att säga. Ja, det är väldigt få produkter vi har som är bara till 24 eller bara till 12. Ja. Cruise Light Beacon, det glömde vi nämna innan. Har vi även en version som vi har på 110 volt. Ja. Utfall att man behöver det. Men annars jobbar vi mycket med 10-48 eller 9-36. Ja. Något mer du tänker att vi kanske bör nämna om Monitum? Nej, som sagt det vi kommer att prata om lite i slutet av programmet eller vad säga. Men utbildningen kommer vi komma in på den lite igen, lite snabbt. Men som sagt det är ju lastbilarnas go-to-lampa på något sätt. Och har varit det i många år. Ja. Och vi säljer mer och mer. Ja, den blir mer och mer populär för varje dag som går. Vilket vi gillar. Vi gillar produkten och vi gillar att ha kvar den. Precis. Men då om vi lämnar lite detta med varningsljusramper. Vi går över på något mindre. Vi går över på något kontra Monitum, något väldigt nytt. Ja. Och då har vi Firefly Beacon. Kan väl se om vi kan få lite ljus på den här. Och så ser vi att den är väldigt tunn för att vara en beacon. Den är 37 mm från botten till toppen. Men även den kommer ju, precis som beacons vi pratade om tidigare, i olika utföranden. Ja. Jag har varit i Norge för länge. Ja. Så då har vi planmontage på denna. Vi har med magnet och sigplugg. Och så har vi även med stångfäste. Så höjden kommer variera. Precis. Men det kan även bredden göra, eller diameter. Ja, så där vi har väl en som är 1,10 eller 110 millimeter. Och så har vi den här som är 140 va? Precis. Så beroende på vart man ska applicera den och vad det är man är ute för look. Allt handlar ju om att man själv ska hitta sin passion i våra lampor, hitta sin identitet på vägarna. Precis. Och är det med den 110 eller med 140 eller stångmontage eller magnetmontage. Det är alltid olika. I denna, kontra de tidigare, så har vi haft 10, 11, 12 olika mönster. Här jobbar vi kort och gott med 3. Ja. Och det är ju för att vi ska hålla det enkelt. Bland annat. Men vi ska även veta, man ska inte behöva bläddra för mycket heller. Nej, men precis. Så vi har ju vi har ju det godkända. Ja. Och så har vi roterande. Rotellan. Och så har vi en steady on. Och här vill jag då tillägga att den kanske ser lite spacad ut och sådär, men det är den också för att det här är helt ny ljusteknik vi använder. Vi kallar det en floating ljusteknik, så att den lyser bara precis i ytterkant. Så man ser alltså igenom den. Där ser vi nog där va? Så man ser igenom den på sidan här. Så det är som sagt vad vi kallar en floating teknik. Som vi tycker är både väldigt snygg och kul att hålla på med. Och det kommer vi se mer och mer under sådana här utbildningar och mer i eventuella lanseringar också. Ja precis, vi har det i saker som kommer och vi har det i saker som kommer att komma och redan finns. Ja. Jag vet personligen, vi kommer gå igenom det lite mer också under extra ljus och LED-bars. Precis. För där har vi redan Firefly. Ja, precis. Något du tänker att vi missat på den, Thomas, som vi borde köra eller berätta om? Nej. Den är enkel, den är elegant. Här är det en annan typ av inmontering. Här får man med en sån, vad kallar vi det? Bara en gängad skruv. Så att vi har inget huvud på den. Nej. Så att du monterar i den här först och så monterar du i den underifrån sen. Och det är väl för att det ska bli liksom så låg profil. Låg profil och den kommer liksom inte, du kommer inte exponera skruvar eller ha några hål här uppe i, utan den hålls
fortfarande snygg och ren. Ja. Liksom, i den aspekten. Nej, men på kort tid också en väldigt populär produkt. Ja. Så den har vi fått många frågor på, både när man varit ute och när man varit här. Och det tror vi inte kommer minska, utan fullt fokus på det. Precis. Men vi har ju inte bara Firefly, Cruise Light och Monito. Nej. Utan vi har ju en av våra, kanske vår absolut största familj eller serie. Det är ju Siberia. Ja. Jag vet, du nämnde att vi har upp mot kanske 70 olika produkter i Siberia-serien. Ja, den sträcker sig från extraljus till arbetsljus till blixtljus till stylingljus, alltså allt. Ja, precis. Och då gjorde vi som så, vår tanke med Siberia Lowrider som vi ska kolla på nu, det är ju att speciellt i södra Europa så är det inte alla som behöver extra ljus eller en LED-bar. De kanske inte får köpa det för sin arbetsgivare. Precis. Men de får köpa positionsljus, de får köpa varningsljus. Och varför inte kombinera det och göra det så snyggt som möjligt. Så då tog vi huset från LED-ramp. Ja, precis, hela LED-rampstänket. Ja, och fast göra utan LED-ramp. Utan LED-ramp. Så vi gjorde en LED-ramp utan extra ljus. För att få en egen touch på det. Och kunna kombinera det och göra det så snyggt som möjligt. Ja, och från början var det som sagt för södra Europa. Den slår hårdast i Norden. Ja. Styling är hårdare här, eller det är större här. Men vi har ju något i Norden som inte har lika stort utomlands, tänker jag, i speciellt södra Europa. Det är ju de här truck shows som vi har. Ja. Elmia, Mantorp i Sverige. Vi har Nordic Trophy. Precis. Både i Norge, Finland och Sverige. Så den kulturen är ju väldigt stor. Där man ska styla. Hela stylingkulturen är stor här. Det vi jobbar med här, det är att vi har 3 olika positionsljus. Alla är godkända. Alla är godkända och blixtljuset är också godkänt. Blixtljuset är också. Stämmer. Vitt, om man ska ha det framåt. Och sen så har vi ska se vilken vi väljer nu. Sidan tror jag. Så har vi orange som godkänd sidomarkering eller sidopositionsljus. Sen, det är ju också en Siberia, så det är ju liksom i den signatur Siberia-stilen också i själva ljuset. Så det hör ju till i familjen. Ja, precis. Och så har vi rött som ett godkänt positionsljus bak. Precis. Så entreprenader, de brukar gilla det så de kan sätta runt om. Och bli godkända både positionsljusmässigt och blixtljusmässigt runt om. Ja, precis. Den kommer i 2 olika storlekar med. Så vi har den lilla med oss idag, en 10-tummaren, cirka 22,5 cm. Men sen så har vi en 30-tummare som då istället är på 76 cm. Passar perfekt över en hytten på en bil eller pratar vi lastbil, då kanske man vill ha 2, 3, 4 stycken små framåt eller 2 stora framåt. Och så kan man täcka det runt om. Precis. Men så har vi blixtljus i den som vi sa. Ja. Och i blixtljuset så har vi 4 mönster. Det är 4 mönster i blixtljusmönstret, eller i den, om man kan synkronisera dem ihop. Om du väljer en 30-tummare och 2 10-tummare så kan du synkronisera ihop, eller asynkronisera ihop så att de blinkar varannan kanal, eller vad säger grupp då. Så att det spelar ingen roll vilken storlek man använder. Nej. Och det är ju som vi säger på Strands, det handlar ju om att hitta sin feel the passion. Hitta sin passion och identitet på vägarna. Precis. Och det tycker jag att jag personligen gör det väldigt fint med Siberia. Jag vet också att du är ett stort fan av Siberia på bilar. Ja, det är en väldigt enkel produkt och det finns allt möjligt att kombinera ihop och man känner igen allting. De liksom, du känner igen liksom familjen liksom, även om du har ett arbetsljus, backljus, extraljus, så LED-bar. Ja. Så du känner igen dem liksom. Och det gör ju också att kommer det in en kund, oavsett vilken sorts kund, är det en lastbil eller är det arbete eller en person, en privatperson, så kan man täcka alla behov i stort sett med bara Siberia-serien eller bara Dark Knight eller hur man nu vill göra. Precis. Vi försöker hålla det till en serie eller en familj. Vi jobbar mycket med serier för att man ska känna igen produkterna, man ska kunna kombinera produkterna så att det ser lite enhetligt ut. Precis. Men Lowrider klassas ju som ett riktat blixtljus. Vilket betyder att det blixtrar ju inte överallt utan det blixtrar ju på ett håll. Ja. Men många kan ju tycka att 10 tum 22 cm kan vara lite stort på en personbil kanske. Precis. Och då har vi lite mindre versioner.
Och till exempel, Vi har ju det senaste jobbat med den här Dark Knight-serien med blixtljus. Detta är då en klassisk 6-ledsbredd som vi säger. Jag vet egentligen inte ens hur bred den är. Men det är ju en standardstorlek egentligen med 6 dioder i bredd. Men den kommer också med 4 dioder och 3 dioder för lite mindre montage. ja, 6-ledden är 129 mm. Tack. Och så jobbar vi oss neråt då. Men något vi verkligen ska notera på denna, det är hur lite den bygger. För här har vi 14,8 mm i höjd. Ja, kan man precis. kalla det. Ja. Men sen så har vi också något som heter en click-on-ram. Ja. Varför har vi den, Tom? Vi har den, se om vi kan visa lite här. Så det blir liksom 2 delar här. Vi vinklar det däråt. Många gånger så sitter de här i en riktigt taskig miljö. De sitter på sidan av lastbilar och går flera 100 mil. Liksom. Och det blästrar på sidan och det kommer salt och det kommer olja och det kommer alltså allt möjligt. Och när det tvättas så är det starka avfettningar och taskig miljö. Ja. Också är det ofta aluminiumhus. Och de sitter på typ rostfritt stål eller något annat material som de inte riktigt jobbar bra mot. Den ska hålla för det mesta, likt standarden. Men här har vi valt då att ha en click-on-ring på. För att skydda den mot det mesta. Ja. Och att man ser inte skruvarna och sånt, vilket Det blir en kan uppskattas. styling-effekt när vi där. är inne på styling så går det också bra att lacka Ja. ramen. Det är mycket enklare att lacka ramen utan dit att det den. blir strul Ja. än att man gör det direkt på lampan. Precis. Och blir den lite sliten, de finns att köpa lösa. Kostar typ ingenting. Ja. Vill du lacka den i flera olika färger, ha jultema på din bil, så byt då. Hur smidigt som helst. Precis. De finns också att köpa löst i kromad och mörkkromad. Men här har vi även lite fler mönster än vad vi har i Lowrider. Så vi har 21 stycken olika blixtljusmönster i Dark Knight Strobe-serien. Precis. Även i Glorian som vi kommer att gå igenom här alldeles strax med. Ja. Dessa ligger på IP67 och 69K. Så vet jag om även att som Thomas sa, de tål ju att vara ute. De tål ju det mesta, men som sagt det är tuffa miljöer. Ja. Så att Vi har- det gäller att skydda sina produkter också. Ja. Trots höga siffror i IP-klassningen. Liksom. Ja. Precis. Men när vi ändå är inne på riktade blixtljus, Dark Knight Glorian. Där har du den. En helt ny produkt för, när kom den? Mars? Ja, den kom nog... Slutet av februari tror jag. Vi fick Ja, en det första. kanske var. Blivit en populär produkt väldigt fort. Passar i alla 21 mm hål. Som är, det är ju en stor grej idag på speciellt lastbilar precis. som ska ha det. Och då har vi har en cruise light effekt, en steady on mode på den. Så att den kan sitta som sidomarkering. Ja, Men även blixtljus. precis. Det är ju ett blixtljus. Och som sagt, den går att synkronisera ihop med de här. Så det är samma mönster och alltihop. Precis, så att oavsett om du använder den som har 3 dioder, 4 dioder, 6 dioder. Jag vet inte om vi har sagt det, men det finns ju i mörka och i klart glas. Även Gloria finns i mörkt och klart glas. Men alla går att synkronisera ihop eller asynkronisera så att de kör varsin kanal. Det kommer, du har byggt ihop lite här så vi kommer kunna se det. Ja, precis. Det är en otroligt snygg. Stilfull plåt har vi byggt. Det finns 1 miljon kablar på den här. Och det ska ju tilläggas då att man som kille så har man ju ont av att läsa manualer. Ja, jag är väldigt dålig på det. Ja, jag med. Men i det här fallet så kommer du inte kunna koppla de här utan att läsa manualen. Så att här gäller det att... Har ni råkat slänga manualen så finns den på hemsidan. Och jag tror det är alla våra produkter, så medföljer ju även en manual. Ja, På hur det kopplas och hur man ska tänka när man tvättar och dylikt också. precis. Och om man som mig då slänger den och sen inser att jag behöver den, så finns det på nästan alla produkter på vår hemsida att ladda ner eller bara titta på manualen. Ja. Så jag kommer inte göra så mycket här. Jag kommer bara visa att man oavsett vilken variant man har så går det att synkronisera dem ihop. Så länge man har samma mönster från början och sådär så
så kommer de följa varandra. Eller? Eller inte följa varandra. Gjorde jag något galet nu? Nej. Nu gick den tillbaka igen. Och som vi ser på Thomas fina konstruktion här så ser vi även att ena sidan är ju ljusare än andra i linserna när de är av och på. Ja men precis. Så att allting går att synkronisera ihop. Eller varsin synkronisering då. Precis. Och då finns det ju montage för detta både för direkt på fordonet men även för båge. Ja, precis. 6-leddarna och Glorian har ju... I Glorian får du ju med bågmontage, hängande montage, planmontage, eller inbyggnadsmontage då. På den här så finns det att köpa en gummiunderlägg som är för bågmontage. Ja. De sitter riktigt bra. Så vi kan tyvärr försöka lossa på det lilla. Men jag vågar inte ta i mer. Men då har vi ju själva konstruktionen här så man kan ha den hängandes eller ståendes beroende på vad man är ute för efter montage. Kort och gott. Det var det vi hade om den. Men vi har också ett annat populärt riktat blixtljus. Som också börjar bli lite gammal i gamet. Ja, det börjar få något eller ett par år på nacken nu tror jag. Men precis som Monitum så blir det mer och mer varje dag. Framförallt med denna så är det ju att den bygger ju verkligen inte ut någonting alls i höjden. Nej, den är väldigt smal. Jag tror man ser det här ungefär att den är otroligt tunn. Ja. Och samma här så kommer den i 3, 4 eller 6 LED. Ja. Och så, innan med Dark Knight så jobbar vi med 21 patterns. Den har 26. Så det blir ju ytterligare för lite fler stylingmöjligheter. Ja, precis. Och den, som sagt, den här är ju, hela fronten är i plast här. Och det är också lite från att komma ifrån korrosion, men också för att ha en och samma front, att det inte blir två olika utseenden liksom. Så att jag skulle påstå att det är en upphöjd standardprodukt. Ja. Så att och det är väl därför den växer hela tiden. Alltså den säljer mer och mer. Ja. Och något vi ska notera det är ju att de här mindre produkterna som vi visat nu, Dark Knight, blixtljus, Glorian och denna, är ju med 40 cm kabel. Och då är det ju öppna ändar på dem. Ja. Och det är mycket för att man vill bara framförallt ta sig igenom där man monterar den. Ja. Och sen så kopplar man på baksidan ihop allting liksom. Precis. Men om vi går ifrån detta med riktade blixtljus, som vi har haft ett stort fokus på här nu, så är det ju också som så, Thomas, att Strands, speciellt du och Johan, ni är ju kända runt om här för att kontinuerligt och ganska ofta komma med nya produkter. Ja. Jag som säljare på Strands tycker att det är väldigt kul, för då har jag alltid något att plugga på. Men jag vet att vi får ju många frågor på det. Nu har det släppts ytterligare en produkt jag har inte hunnit läsa om förra och dylikt. Så när vi ändå är inne på det så har vi ju en ny produkt. Ja, det har vi. Den är så pass ny så att vi har lyckats... Alla prover är borta. Utom ett. Och det är ju 1,8 meter. Så vi hade bara kvar den här lilla då. Men som ni ser så är ju... Om man kan hitta kameran där. Ryggen på den är ju väldigt liten. Väldigt liten. Jämfört med vad vi har kollat på tidigare här. Kontra Cruise Light som är mycket mindre än Monitum, så är denna mindre än Cruise Light. Ja, har lite av en satintopp. Så den är lite... Man hör säkert det här. Den är lite sträv och lite... Den är god liksom. Men när man kollar på den så ser den väldigt sammetslen. Ja, nej, men en fantastisk produkt. Och jag vet att du har tidigare nämnt att det kan komma en storbror till denna. Självklart. Ja, men vi måste ju hålla alla på tå. Det är därför vi gör så många nya produkter. Ja, man ska aldrig veta vad som kommer härnäst. Nej, så är det. I viss mån. Men denna kommer i 5 olika storlekar. Så vi har 60 mm, 90, 1,2 meter, 1,5 och 1,8. Så även här kommer vi då kunna täcka LCV-marknaden, personbilar och även upp mot lastbilar. Då. Precis. Vi har ju Cruise Mode i den. Cruise Mode i den, separat kabel. Och vi byter ju mönster. Alltså det finns ju väldigt många mönster i den här. Den här har ju många... 27 olika mönster har vi i denna.
vad ska man säga, den här har ju många onödiga mönster, men det är ju Men det ger en charm. det är stylingmönster liksom. Det är styling och så ger det en viss charm som kommer även att känneteckna, men det är ju en Strands-produkt. Precis. Så att jag rullar igenom några här. Det gör du helt rätt i. Det som vi kör med på denna, det är en 2,5 meter kabel med öppna ändar och en separat kabel som vi nämnde för cruise light, cruise light mode eller steady on, som många säger också. Den är godkänd. Den är godkänd R65 klass 1. Ja, det finns inte så mycket utrymme för oss att göra den till klass 2. För vi väljer istället här då lite mer stylingvänligt, att den är mörk snarare än... Precis, det kommer man kunna jämföra denna med Cruise Light till exempel, så är denna mörkare i linsen. Där har vi gått med någonting som är dark tinted, kallar vi ju det. Så när den är av på fordonet, så man kommer se att det är någonting där, men man kommer inte riktigt kunna avgöra exakt vad det är. Nej, precis. Och när den är igång så kompromissar vi inte med säkerheten, utan den lyser starkt. Man ser att man är på vägen och jobbar. Vilket indikerar på att man ska ta det lugnt vid det tillfället när man kör förbi. Precis. Det är ju egentligen det som är prioritet 1 för många utav de här. Det är ju säkerhet. Ja. Och många gånger lagkrav. Vi gör ju som så att lampor och extra ljus och varningsljus som vi säljer, det är ju för säkerhet. Det är ju prio 1. Man glömmer det när vi stylar hela tiden. Ja, men kan vi göra det sexy så är det ju win-win. Precis. Och det är lite så vi kör. Väldigt robusta fästen. Kommer inte märka av några större vibrationer på detta heller. Nej, precis. Och fästena kan man ju justera. Justerbara så det ska passa universalt till det mesta liksom. Men folk föredrar olika saker. Ja. Och detta Det är utseende. prismässigt. Så Cruise Light kontra Monitum. Nästan halva priset. Ja. Denna ligger ännu bättre i pris. Ja. Exakt vad vi har för rekommenderat pris, det kan jag inte i huvudet. Skulle jag ha lärt mig. Men den ligger väldigt attraktivt. Ja, den är otroligt på marknaden. Otroligt prisvärd. Är vi klara med det? Ja, men jag tror det. Ställer bort den. Som vi pratade om tidigare så gör vi många lanseringar under årets gång. Och en av våra största lanseringar är ju faktiskt vår nya torpedlampa. Den har vi i 2 utföranden. Så vi har en som heter Silver Arrow, Iceled Silver Arrow. Precis. Och så har vi Iceled Black Bullet. Skillnaden på de här 2, det är ju att Silver Arrow, den är ju silverkromad. För att få den lite mer originella looken. Otroligt svårt att visa här inne. Så man får kolla på produktblad sen eller kolla på videos. Eller i butik. När ni har dem i butik. Precis. Men då är den silverkromad, Black Bullet den är mörkkromad då. Så helt beroende på vad det är man är ute efter, vad man ska ha för look på sitt fordon. Ja. Nu är ju denna mest populär gentemot lastbilar. Men jag tror att det är inte helt omöjligt att inom kommande 12 så kanske man ser det på några personbilar också, eftersom att de har de här funktionerna som vi kommer gå igenom också. Folk är också väldigt fyndiga på att hitta ställen och sätta roliga saker. Ja. Det vi har här, som vi inte haft tidigare så hade vi ju ett positionsljus. Idag så har vi ett vitt positionsljus och så var ett orange. Men sen har vi även varningsljus i denna, Thomas. Precis. Jag vill bara prata om linsen först. Ja, då kör vi på det så går jag vidare där sen. Själva torpedlampan, alltså det är väl, jag gissar, amerikanskt fenomen från starten. Standard orange har de där. 3 stycken i mitten och 2 kanterna. Har ju tagits in till svenska marknaden, eller europeiska marknaden. De sitter ju uppe på lastbilshytterna och gärna lite framåtlutade. Det är ju en typ av old school produkt. Ja. Så det ska ju vara det gamla halogenstuket och sådär. Det är svårt för oss att göra LED halogenaktigt. Ja. Eller en inte så rak rakt ljus liksom. Så därför är jag ganska nöjd med hur vi har jobbat med linsen här istället. Så nu ska vi ha lite assistans på kameran här så vi kan sänka lite ljus och så.
här har vi jobbat, här ser ni ju ganska bra att vi jobbar inte med att man ser dioderna. Utan det händer någonting, det ser ut som en ljusslinga inuti liksom. Så att det här har ju blivit otroligt snyggt. Vi drar på den orangea också. Så den vita är godkänd för positionsljus framåt, för det är ju där de sitter. Bara för att vi är Strands och älskar att det är dubbla positionsljus. Framförallt då de här orangea. Ja. Så det här blir ju riktigt snyggt liksom. Och det är liksom linsen som gör hela grejen här. Hela jobbet här, Sen har vi ju då blixtljuset. Har vi det på... Här blir det lite av en chansning. Chansa på den då. Så har vi även ett blixtljus i då. Som sitter i underkant. Värt att notera är ju att varningsljuset inte är godkänt för precis. bruk. Men det viktigaste när man är ute och jobbar är ju att man syns. Både fram, bak och sida. Kan ju aldrig skada att synas mer. Nej. För om man jämför med vanliga torpedlampor som finns på marknaden, så vi har valt att behålla samma hålbild här som de flesta har. Man får en EVA-pad under som är lite mjuk så att den inte skrapar emot. Ja, skrapar inte taket, och den kan också lite lättare följa formen på de är oftast lite välvda där uppe, så att det är även den här, jag tror inte man ser det riktigt här, men EVA-paden hjälper till att följa ännu lite mer då liksom. Och den är ju godkänd, det vita är ju godkänt. Ja. Orange det är ju snyggt, eller daily som kallar det i Norge då. Precis. Och så är varningsljuset. Ja. Så det har 3 funktioner. Precis. En torpedlampa. Nästan alla torpedlampor ser likadana ut. Vi vill göra den lite snyggare. Nästan alla torpedlampor har en färg. Vi slängde in 3 funktioner istället. Ja. Så det är väl lite så vi försöker jobba, att vi försöker ge lite mer. Försöker inte göra samma. Nej, och en fantastisk produkt. Vi har inte ens fått in den än. Och den är i regel slut. Ja. Eller på gott som. Ja. Och den kommer, jag skulle tippa på att den kommer någonstans här i dagarna. Första. Och sen så kommer den kontinuerligt. Den rekommenderas att ha i butikerna. Ja. De flesta köper också många, så att det räcker inte att ha en. Alltså, utan många vill ju ha 5. Det rekommenderas att ha en uppsättning i alla fall. Kanske utav båda. Ja. Men sen är det också så att vi släpper inte bara produkter. Nej. Utan vi har ju faktiskt lanserat ett helt nytt koncept. Ja, precis. Som vi har valt att kalla för Light and Loaded. Ja. Ska vi visa hemsidan först eller ska vi visa produkten men först? jag tror att vi visar produkten först. Det gör vi. Ta bort dem här. Och så avslutar vi med hemsidan. Light and Loaded-konceptet är ju framtaget för arbetsfordon, eller LCV. Där man i dagsläget, alla LCV, eller majoriteten, har ju lasträcken. För att kunna köra rör eller trä eller något material på taket. Men vi har inte hittat någon tidigare som har med blixtljus eller godkända blixtljus. Nej, många vill ju ha en blixtljusramp för att vara godkänd, och de vill ha lasträcksmöjligheter, men det går ju liksom inte att kombinera så bra. Nej, det är inte superbra att lasta på en varningsljusramp. Så det är ju därav det här. Det här är ju en gammal standardprodukt som återigen, vi vill ge något extra. Vi vill ge ett godkännande, vi vill ge lite... Att det är snyggt. Ja. Snyggt godkänt, inte bara godkänt. Nej, men precis. Och det vi valt att göra är ju modellanpassa dessa för LCV. Och det vi har idag, det är modellanpassade kit för 130 olika bilmodeller. Dessa 130 olika modeller står för 95% utav hela LCV-marknaden i Europa. Precis. Så med detta så kommer vi kunna vi kommer kolla in på den här nya portalen vi har lite senare. Och där kommer vi kunna hitta vilka bilmodeller är det vi har. Och hur passar det. Precis. Och som sagt, det finns ju lite tillbehör med laststopp, med lastögla har vi där. Det som gör den anpassningsbar då är ju att fötterna är ju justerbara på lägen. Det man får med som är väldigt modellanpassat då är ju det här gummifoten under. Som har olika vinklar både utåt och framåt och bakåt beroende på vilken bilmodell man har då. Ja. Och den sätts ju fast i fix points på bilen. Den använder bara fix points lösning. Så vi kommer ju även ifrån detta med att skruva in i bilen. Det är en skruv, så det är ju ingen åverkan på bilen på det sättet. Vilket är bra.
Sen är ju allting som vi sa, det är ju modellanpassat. Vi kommer gå igenom hur man beställer den, men då kommer man få allting, alla takräcken, kablar, lampor kommer i ett paket. Och modellanvisningar, hur man installerar, alltihop kommer med där också. Precis. Och det som händer då är att man blir godkänd liksom runt om man använder sig av, där har vi en endcap, sitter på varje sida, och så det blir 4 endcaps många gånger. Man väljer själv vad man vill ha på. Men 4 endcaps som är 180 grader godkända allihopa. Men det finns också de här riktade. Så du kan ha maximalt 4 riktade bakåt, 4 riktade framåt. Och så har du endcaps, 4 stycken i sidled då. Precis. Så det är ett maximalt system. Du var även inne på detta med att det är godkänt. Något som vi ska notera att hela anläggningen är även krocktestad. Krocktestad, vad vi vet är den enda av lasträcke ihop med varningsljus som hela grejen är krocktestad. Precis. Så vi ser lite hur den lyser. Här, till skillnad från många andra gånger, så väljer vi att göra det så enkelt som möjligt. Och här ska det bli godkänd. Ja. Så den har ett mönster. Ja. Det du kan göra är att byta till nattläge. Så här. Så att det är bara, du kan sänka styrkan. Och du kan få, så det är vad du får liksom. Så denna kan man ju styra då med kanske Cruise Light-enheten, kontrollen. Precis. Som vi pratade om tidigare. Som en ren on-off. Ja, eller så har man två on-off i bilen. Där du bara kan av och på och så Nattläge eller dagläge. Så håller vi det enkelt och smidigt. Precis. Men om vi visar hur hemsidan ser ut, hur portalen ser ut. Precis. Så ska vi ta fram och visa vad vi har för bilmodeller. Hur det ser ut när man bygger upp sitt kit och hur man hittar artikelnumret. Ska tilläggas också varje kit får med sig en monteringsanvisning för de här. Dels du får rätt längd på de här, det finns olika längder eller bredder. Du får med monteringsanvisning på hur du ska montera allting och vilken höjd varje sektion ska ha för att du ska få den i våg. Ja. Så att du inte böjer materialet du ska ha eller att det lutar framåt så det blir som en lyfter bilen liksom. Så det kommer visa läge 3, läge 4 eller läge 2 längst bak. Precis, och här inne finns det också en jättebra 3D animerad monteringsvideo som är super nice liksom. Men längst ut till höger på vår hemsida så har vi Light and Loaded-fliken. Så detta är en helt egen sida då liksom. Väldigt enkelt uppbyggd, eller enkelt uppbyggd kanske det inte är, men för oss som använder den så blir den väldigt enkel. Så den här heter ju då C-Rack. C-Rack, ja. Har vi här. Vi kan välja fordon. Vi kommer hela tiden se här vad det är vi har valt. Eller vad det är vi får. Vad det är som läggs till eller tas bort. Så om vi kollar bilmodeller så har vi lite att välja på. Om vi tar en Volkswagen Caddy till exempel som är en av de mest populära arbetsfordonen. Det är de jag känner att jag ser som flest gånger på vägarna. Vi tog en Cargo nu. Man kan välja att ha 3 räcken eller 2 räcken. Så ser man vad man får. Och då är det så att det tredje räcket, det är ju lasträcke endast. Precis. Där har du inte några varningsljus på. Så här ser vi då, här är det valt 4 endcaps från start. Och då visar de vart de kommer vara. Väljer vi att lägga till riktade blixtljus. Vi tar 8 för man ska alltid maxa. Så ser man direkt vad det är vad tanken är liksom. Precis. Vid subtotal där, om man klickar på det så ser man vårt rekommenderade utpris utan moms. Men så får du även upp ett artikelnummer som är RRS och så 10 till 100 siffror eller något sånt. Ja, det blir ju otroligt många varianter så att vi kan inte liksom låta folk köpa. Det skulle bli det är som monster jobb som ligger bakom här liksom. Ja, men jag tror vi var uppe i 800 artiklar kanske, bara detta. Ja. Och då är det enklast för alla att ha ett färdigt kit. Och då är ju just det artikelnumret vi ser här är för Caddy Cargo. 3 räcken, 4 endcaps, 8. Ja, precis. Ändrar du en enda grej så ändras siffrorna helt och hållet. Så att ta fram den här siffran ihop med kunden.
beställ den av oss. Precis. Basically, va? Ja. Så håller vi det enkelt. Och här vet du då ungefär vad kunden ska ha för pris. Ja. Och ni kommer ju få ett annat pris av oss såklart. Precis. Något som är värt att tänka på när det gäller C-Raxen, det är att varje C-Rack är godkänt lasta 50 kilo. Så då kan man, med 3 stycken, då är vi uppe på 150 kilo. Det är taket på bilen som avgör att det är max. Vi har testat att lasta 4 ton. Det funkar. Men för att det ska vara godkänt så fick vi sänka det lite. Precis. Och som vi ser på filmen nu så visar det hur det ser ut monterat. Hur det kommer se ut på bilen. Och det är en fantastisk film som har gjorts. Precis. Så är det själv. Men så har vi även en installationsvideo där vi visar hur kopplas det in. Vad är det som behövs göras. Ja. Här har vi, vad får man med? Vad ska man göra på bänk? Vad ska man göra på bil? Ja. Så den här är superpedagogisk, supertydlig. Vilket också manualen är. Ja. Ska vi gå in på och titta kanske på... Vi pratade ju tidigare om Monitum och Cruise Light. Vi sa att vi kommer tillbaks lite till det. Precis. Och det gör vi ju här nu. Nu väljer vi en Monitum här. En Monitum denna gången. Då kommer man bygga upp det på samma sätt. Så om vi tar vi har en bilmodell. Till exempel Citroën Berlingo för stunden. Så här kan man ju välja att sätta den fram. De flesta sätter väl den kanske bak. Ja. Eller ska man ha den i mitten. Eller ska man ha den i mitten. Men då får man ju olika utav de här gummifästena under då. Precis, så det är det som varierar i artikelnumret där med. Men det som detta gör, det är ju att då blir varningsljusrampen är ju krocktestad. De är också krocktestade. Så ihop med foten och rampen så är det också krocktestat. Precis. Så kommer det in en kund till er och säger ja, men jag ska ha en varningsljusramp. Jag vill ha Monitum. Okej. Vill du ha den som den är? Eller vill du ha den krocktestad? 9 av 10 kunder kommer och säger jag vill ha den krocktestad. Och sen så kommer det det blir en liten prisskillnad och det är där den 1 av 10 kommer att stoppa då. Ja, krocktestat är alltid krocktestat. Ja. Så att, det är bra, det låter bra och det är en fantastisk säljpoäng precis. att göra. Så Light and Loaded är ju själva konceptet med att det blir liksom riktigt modellanpassat. C-Rack heter den här delen. Ja, Monitum och Cruise Light heter de andra. Ja. Det här kommer också i framtiden växa med alltså, riktigt modellanpassade saker. Så de kommer vara på den här egna hemsidan om man säger. Och det egna sättet att beställa med speciella nummer då. Ja, precis. Är det något mer vi kommer att tänka på kring Light and Loaded? Nej. Det är ju 100 saker men... Ja. Nej, inte mer än att om vi typ nästan är färdiga nu så har vi hållit tiden fruktansvärt bra. Så jag tror vi hoppar tillbaka hit och ser om det är någon som har några frågor kanske snarare. Jag tror att det är dags för det. Så är det någon som har några frågor eller några spörsmål så svarar vi gärna. Men vi gör så att vi tackar av så stannar vi kvar i 5 minuter eller liknande. Så, om det är någon som vill vänta till någon annan har gått härifrån och vara kvar själv så, precis. Så kan ni vara det. Vi vill tacka för att ni tog er tiden att vara med. Och detta är ju ingenting som exkluderar besök på något sätt heller. Utan känner ni att ni vill ha besök så prata med er säljare. Har ni idé om att ni vill ha någon ljuskväll eller alltså bjuda dit kunder ut och grilla och visa lampor på en åker. Be om det. Vi tycker det är superkul. Ja. Så det är bara att hojta till. Så samarbete. Så vi vill gärna ha input på saker. Ja. Vi vill gärna hjälpa till med saker. Vi vill gärna vara så tillgängliga som möjligt. Har ni feedback på något vi kan göra annorlunda, hojta till. Så kan vi ju kika på det. Vi är öppen för förslag. Men tusen tack. Och vi stannar kvar 5-10 minuter. Ja. Och är någon kvar och vill ställa frågor så får ni jättegärna göra det. Det kommer en tumme upp i alla fall. Ja, underbart. Det är så mycket bättre än tummen ner. Det är det. Det är en väldigt stor skillnad i hur man tar emot den. Då, vi tackar för oss så länge. Vi tackar. Så får ni återgå till jobbet, ni som vill. Och precis, har ni frågor så stannar ni kvar. Precis.